Jag ska inte försöka sälja någonting till dig. Jag ska inte försöka omvända dig eller ta dig till min andra hustru, jag lovar. Vill du ta en kopp kaffe med mig? Jag heter Mina och är 27 år gammal. Jag är skuespiller. Jag har en son som heter Felix. Vad heter kärsten din? Kärsten min heter Jesper. Han är snill. Han är kämpesnill. Pata nahi tum insano ki tarah kab zindagi guzarna shuru karoge. Community ke har shakhs ne humse muh mod liya hai. Jag kan inte tänka överhuvudtaget. Jag behöver lite tid för mig själv. Jag behöver lite space liksom.